Vi håller ju på med en serie predikningar eller undervisningsgrejer som följer en liten bibelapp som heter Barnbibeln. Det är 40 stycken olika berättelser som är utvalda och som liksom följer Bibelns eller Guds uppenbarelses utveckling genom tiden, genom hela Bibeln. Så vi började med skapelsen, syndafallet, förra gången hade jag om Noa. Idag har vi kommit fram till Abraham. Och vi är i kapitel 12 i Första Mosebok vid det här laget. Så jag tänkte att vi ska göra det under så lång tid det tar. Och det tar ju ungefär ett år att bli klar med den här genomgången helt enkelt. Om det är 40 berättelser och vi har 40 söndagar ungefär på oss. Frågor vi ställer till texten är: vad har den här texten här att göra? Varför finns den med? Vad tillför den i Guds uppenbarelse, i frälsningshistorien, i förståelsen av Gud eller av Bibeln eller av något annat liksom? Varför är den med här? Vad gör den? Vi tittar lite, försöker titta på vart finns Jesus i den här berättelsen? Vart finns nåden? Vart finns Guds kärlek i den här berättelsen? Och sen också, vart finns lärjungaskapet? Vad säger den här berättelsen oss om lärjungaskap och om att leva som lärjunge? Så de tre försöker vi ha med. Det kanske inte funkar att ha med alla tre på alla texter, men vi har liksom de som utgångspunkt när vi närmar oss de här texterna då. Så tanken är att vi efter ett år ska ha en bättre överblick över hela den bibliska berättelsen och ha en bättre känsla för, ja men här Abraham, det var ju där och det var då och det betydde det där liksom. Och så att vi får det på alla de större berättelserna i Bibeln. Så jag tänker mig att det är en ganska viktig sak vi gör på ett sätt. Och inte så ofta som man får den typen av översikt. Så jag tänker att det är något bra. Så idag är det Abraham. Nästa vecka är det också Abraham. Och idag är det Abraham och löftet. Guds löfte till Abraham. Och nästa vecka så är det mer Abraham och Guds utmaning. Gud testar Abraham, tror jag att temat är nästa vecka. Men idag är det Abraham och löftet. Det här är också den första berättelsen som är lång i Bibeln. Noa är något kapitel sådär. Men berättelsen om Abraham börjar i kapitel 12 och slutar inte förrän i kapitel 25. Så att det är ganska mycket liksom om Abraham som kommer här. Och före det har det varit massa korta berättelser, mycket mer. Det är Babels torn som vi hoppade över till exempel, och där är med Kain och Abel finns med, där har vi också hoppat över. Men det är många små korta berättelser. Noa är ju ett par tre kapitel ändå, men här är första som är riktigt liksom lite mer substans. Och det händer lite olika saker i Abrahams liv under berättelsen om Abraham då. Så Abraham är den första personen vi egentligen får följa under en längre tid i hans liv. Så jag tänkte vi ska läsa några av de ställen, och därför jag sa att vi kommer läsa en del. Så om man vill ha en bibel och följa med så är det bra. Det blir lite enklare kanske. Men några ställen där Gud liksom kommer till Abraham och förstärker eller återupprättar sitt löfte till honom. Följa Abraham lite grann i det och sen titta in framåt. Men Första Mosebok 11 och 31 började då. Och det är egentligen förhistorien precis då till Abraham. Ska vi se då. Nu känner jag att jag borde haft glasögonen med mig. Men eller vill du låna nej. Nej, det går nog bra. Jag tror det går bra. Tack ändå. Ja, jag håller lite längre bort så går det nog. Ja, vart började det då? Där. Terak tog med sig sin son Abram, sin sonson Lot, Harans son, och sin svärdotter Sarai, hustrun till hans son Abram, och lämnade tillsammans med dessa Ur i Kaldén
för att utvandra till Kanan. Men när de kom till Harran slog de sig ner där. Teraks livstid blev 205 år och Terak dog i Harran. Och sen från kapitel 12. Herren sa till Abram: lämna ditt land, din släkt och ditt hem och gå till det land som jag ska visa dig. Jag ska göra dig till ett stort folk och jag ska välsigna dig och göra ditt namn så stort att det ska brukas när man välsignar. Jag ska välsigna dem som välsignar dig och den som smädar dig ska jag förbanna. Och alla folk på jorden ska önska sig den välsignelse som du har fått. Abram bröt upp som Herren hade befallt och Lot följde med honom. Abram var 75 år när han lämnade Harran. Han tog med sig sin hustru Sarai och sin brorson Lot, all egendom och alla slavar som de hade förvärvat i Harran. Så började de sin vandring mot Kanan. Välkomna! Så det är första gången som Gud liksom ser till Abraham och kommer med löfte till Abraham. Och det verkar vara ganska snart efter hans fars död här. Som att hans far dör och sen så kommer det här på en gång. Vet vi inte, det står inte. Men det verkar ändå som att det inte tar allt för lång tid liksom innan Gud kallar Abraham vidare. De har ju redan lämnat Ur och är på väg liksom mot Kanan, men stannar på vägen och kommer inte ända fram. Kanske Gud talade med Abrahams far också, det vet vi inte. Det står bara att han tog med sig alla och började gå mot Kanan. Men tydligt att Gud talar med Abraham här då. Då hoppar vi till kapitel 15. 15:1 står det så här. Det är Gud liksom återupprättar sitt löfte egentligen. Det som har hänt fram tills dess det är att Abraham har kommit fram till Kanan och slått sig ner. Det blir hungersnöd, han går till Egypten. Som så ofta när det hungersnöd verkar det som så går man till Egypten. Och sen så blir de så talrika och stora, Lots och Abrahams släkt, så att de delar på sig. Och sen, vi kan inte bo på samma ställe, våra får äter upp allt gräs och de får ingen mat. Så vi måste dela på oss så att det blir lättare att liksom kunna leva åtskilt på det viset. Så delar sig Lot och Abraham och så återupprättar Gud sitt löfte, eller vad heter det, påminner Abraham om sitt löfte en gång till. Och sen så besegrar Abraham fyra kungar. Ett krig som Abraham vinner. Och så kommer vi fram då till, alltså träffar han Melkisedek också. Det är en lustig gubbe som man liksom inte vet någonting om egentligen. Han är en präst. Vadå för präst? Det vet vi inte. Men han går omkring där i alla fall. Och så träffar han honom. Och sen står det talas om att Melkisedek försvann från jorden. För Gud tog hem honom till himlen. Han säger, va? Vad händer nu? Men det är en annan historia. Och den hoppar vi just nu. Och så kommer vi till kapitel 15. Och då läser vi vers 1-6. Och det här är en tid efter det att han har träffat Melkisedek och välsignat Melkisedek och gett Melkisedek tionde egentligen, Abraham. En tid därefter kom Herrens ord till Abraham i en syn. Var inte rädd, Abraham. Jag är din sköld. Du ska bli rikt belönad. Abraham sa, Herre min Gud, vad är det du vill ge mig? Jag går ju bort barnlös. Och han sa, du har inte låtit mig få några barn och därför blir det mina tjänare som ärver mig. Men Herrens ord till honom löd, det blir inte han som ärver dig utan en av ditt eget blod. Och Herren förde honom ut och sa, se upp mot himlen och räkna stjärnorna som du kan se. Så talrika ska dina ättlingar bli. Abraham trodde Herren och därför räknade Herren honom som rättfärdig. Här är det ju mörkt. Det är ju inte som att stå och titta på stjärnorna i stan när man ser två. Utan man ser tusen och åter tusen och miljoner stjärnor när man tittar upp mot himlen. Ute i öknen, där de antagligen befann sig. Och
Jag tycker det är spännande just det här att Abraham trodde Herren och därför räknade Herren honom som rättfärdig. Kommer ni ihåg vad vi pratade om Noa förra veckan? Att Noa trodde på Gud och agerade på det Gud sa. Därför var han rättfärdig. Inte för att han var en god kille, utan för att han trodde Gud och gjorde som Gud sa. Återkommer igen här med Abraham. Och så hoppar vi lite grann till, och då har vi berättelsen om Hagar och Ismael som vi hoppar över, och den oäkta sonen som Abraham får med Hagar som heter Ismael och som blir bortskuffad så småningom. Och vi hoppar omskärelsen och Guds, den grejen i förbundet som är väldigt märkligt kan man tänka. Men jag förstår inte varför Gud vill ha det som förbundstecken. Men det är en annan berättelse också, den tar vi inte nu. Vi hoppar de tre männen som besöker, det är inte alls det helt och hållet, men vi hoppar in i den berättelsen. Det kommer tre män och besöker Abraham och Sara. Och de där tre, det står, är det svårt att veta exakt vilka de är, men många kristna tänker sig att det är treenigheten som kommer på besök till Abraham. Men det står inte det uttryckligen att det är Gud som kommer. Så det, man kan inte helt säkert veta. Men, eller någon ängel eller vad det kan vara. Men många tänker sig att det här är Fadern, Sonen och Anden som kommer på besök till Abraham. Då hoppar vi in i kapitel 18, vers 9. Och då står det så här. Sedan frågade han honom, alltså en av de här männen, frågar Abraham. Var är Sara, din hustru? Abraham svarade inne i tältet. Då sa han, jag kommer tillbaka till dig nästa år vid den här tiden. Och då ska din hustru Sara ha en son. Detta hörde Sara, där hon stod i tältöppningen bakom honom. Nu var både Abraham och Sara mycket gamla och Sara var inte längre i fruktsam ålder. Därför log Sara för sig själv och tänkte, skulle jag upptändas av lusta nu när jag är så jag är vissen och min man är gammal? Då sa Herren till Abraham, varför log Sara och tänkte, skulle jag föda barn jag som är så gammal? Finns det någonting som är omöjligt för Herren? Jag kommer tillbaka till dig nästa år vid den här tiden och då har Sara en son. Sara blev rädd och sa, jag log inte. Classic, eller hur? Det var inte jag. Det är första så här. Första som händer efter syndafallet är så här. Det var inte jag, det var kvinnan. Och kvinnan säger, det var inte jag, det var ormen. Så det så här. Det var inte, hon var rädd och sa, jag log inte. Men Herren sa, jo visst log du. Ursäkta. Sen kommer berättelsen om Sodom och Gomorra. Den hoppar vi. Och sen kommer... ja, vi hoppar till kapitel 21. Och vers 1 och en bit framåt. Herren glömde inte sitt löfte till Sara utan gjorde med henne så som han hade sagt. Hon blev havande och födde en son åt Abraham på hans ålderdom vid den tiden som Gud hade förutsagt. Abraham gav sin nyfödde son, den som Sara fött åt honom, namnet Isak. När Isak var 8 dagar omskar Abraham Isak och honom så som Gud hade befallt. Abraham var 100 år när hans son Isak föddes och Sara sa, det Gud har gjort för mig får mig att le och alla som hör det måste le med mig. Hon sa, vem hade kunnat säga Abraham att Sara skulle ha ett barn att amma? Men nu har jag fött honom en son på hans ålderdom. Och så kom ju berättelsen här sen där Abraham blev satt på prov, men det är ju nästa veckas uppenbarelse. Och Saras död och lite sånt där vidare, hur Isak får Rebecka som fru och sånt. Men vi hoppar långt. Någon som vet vart? Ingen vet vart. Hebreerbrevet. Hebreerbrevet kapitel 11. Ja, det ligger i Nya testamentet. Ganska nära slutet.
Och så ska vi läsa från vers 8 till 16. Det är sista bibelordet nu. Men det är rätt kul att läsa så här. Man får liksom följa, eller hur? 8 till 16. I tro, det här är ju ett kapitel i Hebreerbrevet som handlar om förebilder i tron och vad tro är för någonting. Och då lyfter författaren till Hebreerbrevet upp Abraham väldigt tydligt här. I tro lydde Abraham när han blev kallad. Han drog bort till ett land som skulle bli hans och han drog bort utan att veta vart han skulle komma. I tro slog han sig ner i det utlovade landet som i ett främmande land och bodde i tält liksom Isak och Jakob, som hade fått del i samma löfte. Ty han väntade på den stad som är fast grund som Gud själv har planlagt och byggt. I tro fick han kraft att avla en son, fast han liksom Sara var överårig. Han litade på den som hade gett löftet. Därför fick han denne ende man som dessutom var så gott som död, en avkomma, talrik som stjärnorna på himlen och de oräkneliga sandkornen på havsstranden. I tro dog alla dessa utan att ha fått vad de hade blivit lovade. De hade bara sett det i fjärran och hälsat det och bekänt sig som vara gäster och främlingar på jorden. De som talar så visar att de söker ett hemland. Och om de hade tänkt på det land som de lämnat kunde de ha återvänt dit. Men nu längtar de till ett bättre land, ett i himlen. Därför skäms inte Gud för dem, utan de får kalla honom sin Gud. Han har ju grundat en stad åt dem. Sen kommer i trobar Abraham fram Isak. Men det hör till nästa vecka, så då stannar vi där. Och jag tänker så här, det här är ju en av de viktigaste berättelserna i Gamla Testamentet. Berättelsen om Abraham. Det är själva utgångspunkten liksom. Där Gud börjar göra slag i saken att hitta frälsningen för världen. Han utväljer en person som ska bli ett folk, som ska bli hans folk, som ska bli de som talar om för världen vad Gud vill och vem han är och vad han gör. I Nya Testamentet så talar man om mission och att man ska nå ut till jordens yttersta gräns. I Gamla Testamentet så funkar det ungefär så som att Gud utväljer ett folk som ska vara som en fyr eller en lampa eller ett ljus för resten av världen. Och så för resten av världen komma dit och se hur man ska vara och hur man ska göra. Men de har inte det aktiva missionstänket som finns i Nya Testamentet. Det finns inget gå ut till alla folk och göra alla folk till lärjungar i Gamla Testamentet, utan det finns ni i mitt folk och alla andra ska bli välsignade genom er. När de ser att jag är er Gud och ni är mitt folk och liksom sådär. Så det kallas för ja, nu ska vi inte dra på för mycket kanske, men det är liksom en omvänd riktning. Jag ska inte dra på för mycket teologi tänkte jag, men det är en omvänd riktning. I Nya Testamentet så handlar det om att församlingen går ut. I Gamla Testamentet handlar det mer om att Guds folk är fortfarande saltet och ljuset i världen. Men folk dras till Guds folk för att se och få del av välsignelsen. Och därför står det också att i dig, i Abraham, ska hela världen bli välsignad. Så det här är liksom startpunkten på folket, på det judiska folket. De heter inte judar än, men det är Israels folk som föds här på ett övernaturligt sätt. Gud griper in och på ett övernaturligt sätt så startar han upp frälsningshistorien. Så redan här finns löftet om nåden som kommer med Jesus Kristus. Så tänker jag, vad är hemligheten då som den här berättelsen vill tala till oss om? Vad har den för funktion liksom? Vad har den för syfte? Vad är hemligheten? Jag tänker mig att det är precis det där som vi läste förut. Att Gud såg att Abraham lyssnade och gjorde och litade på Gud. Han lyssnade på Gud, litade på Gud.
Han gick från Harran och fortsatte den vandring som hans far hade påbörjat och gick till Kanans land. På Guds löfte. Gud hade sagt, han lyssnade, han litade på, han agerade. Det är själva löften. Det är själva hemligheten. Det är därför Gud kallar honom rättfärdig. Det är därför han finns med bland hjältarna i tron här i Hebreerbrevet. För att han var beredd att lämna allt och göra det som Gud hade bett honom. Jag tror att så enkelt är det. Det är det den här berättelsen vill lära oss. Så platsen i den större berättelsen är egentligen startpunkten för utväljande utav folket. Hela Gamla testamentet siktar tillbaka till Abraham. Och genom hela Gamla testamentet, det finns väl en ny också säkert, jag kommer inte ihåg just nu, men då pratar man ju om Abrahams, Isak och Jakobs Gud. Eller hur? Det är Abraham, utgångspunkten. Han svarade på Guds löfte, på Guds tillkallelse. Och Gud håller sitt löfte till honom. Så där är själva varför den här berättelsen finns med, varför den är så, Abraham är så viktig. Och så hoppar vi ju många delar här nu. Jag skulle gå och ha en hel predik och höst om Abraham med alla de olika berättelser som finns. Men där tänker jag är den stora saken som hela Abrahams liv och talar om. Jesus och nåden. Ja, Jesus kom ju från folket. Jesus var jude. Och en ättling till Abraham, helt enkelt. Ofta säger man så här från början då att från början så verkar Gud med alla människor. Det här blir som en tratt ner så här nu. Jag vet inte om du har sett den här, Oskar. Jag har visat den för dig, kanske. Det blir som här alla folk, hela mänskligheten. Adam och Eva, de är två då, va? Men det är hela mänskligheten. Och sen så utväljer Gud ett folk, Abraham och alla hans ättlingar, hela Israel. Och sen kommer vi fram till Jesaja som pratar om en rest. En liten, ja, sen har vi för sig då, sen har vi bara juda först också. Judastammen är den sista stammen som är rättfärdig. De andra 11, det är 12 stammar allt som allt sen vi kommer dit också. Men det är 12 stammar, 11 faller bort och det är bara judastam kvar. Så kommer vi nu lite längre fram, då är det bara en liten rest kvar som är rättfärdig. Och vi närmar oss slutet på tratten. Kan ni gissa vad slutet är? Jesus, såklart. En person som är rättfärdig egentligen. Och det är Gud själv som måste vara den personen. Så det är precis som att Guds handlande bara trattar ner till den Gud handlar med. Och den som är värdig att liksom ta del av det trattas ner till en enda person, Jesus Kristus. Hans födelse, liv, död och uppståndelse är liksom själva universumcentrum på det viset. Och sen så, eller frälsningshistoriens centrum. För sen på andra sidan trattar ut sig igen, men väldigt fort. Och det är det som Apostlagärningarna 1:8 handlar om, där det står när den heliga, ni ska få kraft när den heliga ande kommer över er och ni ska vittna om mig i Jerusalem, Judeen, Samarien och till jordens yttersta gräns. Det är liksom uttrattning på andra sidan om korset. Att nu är det inte längre resten eller ett folk eller en stam ens eller så, utan nu är det Guds församling riktar sig återigen till hela mänskligheten och Guds handlande riktar sig återigen till hela mänskligheten. Allt det startar med Abraham. Utväljandet. Ja, startar med Adam och Eva, men nästa steg är Abraham. Det är också en del i platsen i frälsningshistorien. Lärjungaskap och efterföljelse då? Ja, jag tänker, det kan ju inte prata mer om lärjungaskap och efterföljelse än vad berättelsen om Abraham gör. Han vet ingenting, han ser ingenting. Han tar med sig hela sin släkt, alla sina ägodelar, allting och bara går ut till ett främmande land. Och sen beter han sig också, det är spännande där i Hebreerbrev står det. Han beter sig som om han är en gäst och en främling i det nya landet. För han vet att han väntar på ett himmelskt land, en himmelsk stad, det nya Jerusalem. Så han har blicken fäst i framtiden. Dessutom, inte bara i det som man har runt sig, utan han har blicken fäst framåt mot Jesu återkomst egentligen.
och Guds fullständiga upprättande utav allting. Så där är Abraham. Abraham från början, och sen byter Gud namn på honom till Abraham. Den hoppar vi just den berättelsen. Men det är också en spännande berättelse om när Gud ingår ett förbund verkligen med Abraham. Han ska skära en oxe eller vad det är och lägga ut och gå mitt emellan, och det är spännande. Och då ordet, det är kul, ordet förbund på hebreiska är berit. Det betyder skära. Att skära förbund. Så han delade ett djur och la ut, och så gick han emellan liksom, att skära. Ja. Nog om det. Jag lägger till det så. Ja. Ja, men jag tänker också just det här med lärjungaskap, att för oss det här med att Abraham trodde på Gud och att han räknades som rättfärdig på grund av det. I vår tid så har ju det här att vara rättfärdig blivit så juridiskt, liksom lutherskt, att det handlar om, ja, det är som att jag står som inför rätta inför Gud, liksom, att genom Jesus så blir jag rätt. Och det handlar väldigt mycket om renhet och så, men det här är ju väldigt tydligt att rättfärdighet handlar om en relation. Att jag och Gud, vi lever i en relation, och jag tror och litar på honom, och därför är jag rättfärdig. Inte för att jag är ren eller för att jag gör saker rätt eller så, utan för att jag lever i en relation till Gud och litar på honom. Det är jätteviktigt det du säger. Jag brukar ibland säga att det finns tre olika tro som vi har och som vi jobbar med. Liksom. En tro att. Och det är det vi gör när vi säger trosbekännelse. Jag tror att Gud är treenig. Jag tror att Jesus har uppstått. Jag tror att olika att-satser. Liksom. Men det är inte det som det här talar om. Utan det här är tro på. Jag tror på Gud när han säger någonting. Att det han säger är sant. Jag tror på att jag ska gå till Kanaans land. För Gud har sagt det. Och det är en helt annan typ av tro. Båda två finns i Bibeln. Men den här andra sorten verkar vara viktigare. Än att man har alla att-satserna rätt. Eller att man är en fantastisk och god människa och fin och snäll på alla sätt. Utan det verkar vara, det viktigaste verkar vara att höra Guds röst och att agera på det Gud säger. Precis det som du säger, relation. Tro är relation, mycket, mycket mer än att-satser. Mm. Bra, tack. Vad ska vi ta med oss då? Abraham blev välsignad för att bli en välsignelse. Vi har blivit välsignade. Är vi en välsignelse, tänker jag. Det kan vi ta med oss. Bara, hur är jag en välsignelse? På vilket sätt är jag en välsignelse till människor runt mig? Nära eller långt bort, eller både och naturligtvis. Hur är jag en välsignelse? Hur förmerar jag och skickar vidare den välsignelse Gud har gett mig? Du är ett löftets barn. Nya testamentet är jättetydligt med det, att vi har blivit inympade i folket. Du är ett barn till Abraham.